Sometimes I find myself longing for change. Secure the area. Keep the bombs protected. Order. Diamond. Oh Lord. I'm far from the shallow now. In the shallow. Det där hamnar på min YouTube alltså. In the shallow. La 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 la. Four located a bomb. Protect it. Down to 10 seconds. Stormhead of main. Twitch kommer mot objekt. Från kitchen. Wow. Nej, jävla fittrönare. Jag ser inte. Bra att de dönar blå med. De bor också bli blå. Mm. Ja. De har gått igenom där liksom. Vart öppnar de upp? Jag vet inte, jag hör någon. Öppnar han upp badrummet eller? Nej, vi. Ska jag gå upp eller? De drar under bandet och han har ingen aning om det. Men nu vet han. Bandet är på väg upp. Okej. Okay. Från Cool Vibes. Jag tror de är i balkongen nu. Ja, jag fångade en bolt. Var det en eldbolt, Marcus? Ja, det var halt. Yeah, det var det jag planerade. Och sen är det en till där. Bland. Åh, fy fan vad kul! Nej. Det lät som det. Nej, han sköt en eldpil och den blev fångad av min Wamai. Så nu har han inga eldpilar kvar. Nice. Båda blev fångade. Oh shit, fönstret. Captain, fönstret. Han hoppar in. Han är inne, han pushar Marcus. Han är hård, du tänker på det. Ja, det är fjuton, Han är i väggen. Var då? Här uppe. Ja, han pikar badrummet. Ja, vad fan dör jag från? Mm, stannar där uppe då. Båda de är in, två stycken inne på objekt. Fuck me. Ja, de springer upp nu. Nej, IQ stannar kvar på objekt. En springer upp trappan, en kom trappan nu. Han springer upp nu, mer vänster. Nytt. En kommer upp Cool Vibes. Jag är på andra sidan vid VIP. IQ var på väg vid Cool Vibes. Trappan låter det som? Mm. Ja, båda. De har tagit fyra, de har tagit fyrsen. De springer ner. Main dörren, börjar du komma in. Hon kommer planta den. 5 seconds remaining. Hon är badrummet, Hon pikar badrummet, hon vet inte om hon är där. Fattar default. Nej, där borta. Okej. Hur fan kom hon hela vägen dit? Jag har ju kört fram så. Alltså, va? Abba, är du kom hela vägen dit samtidigt som du kollade dit. Om man såg det. Fan, man kan tycka om munkar. Jag kollar den för. Va? Tycka om munkar. Nu ska ni vara där ute då, Helund. Var beredd. Jaja. De kommer gå på en planta, men jag är redo. Yes. Ja. Han sprang ut igen. Är det smoke? What the fuck? De är inne i... Vi är frontline. De är inne vid frontline. Ja, de är inne. Planta, jag fick planta. Bra. Artista var inne på mig, på min kropp. Innan andra objektet var Omri. Den andra var inne på Omri Lockers. Han har ingen aning. Nej, han har ingen aning. Har vi ingen kamera på det? Nej, jag tror inte det. Nej. Du är inte nu snäll. Han är i armory. Kan få på 90 kameran i alla fall. Han är i armory. Han har ingen. Han är i det här lilla rummet låter det som. Han satt med Sofia där inne. Nu måste vi. Du borde gå upp på main-trappan, Helund. Vi ser om han är vid...
Bobby är till vänster, vi kommer upp med min trappa. Du har skölden där, så tänk på det Bobby, croucha. Jaha. Han är precis framför dig! Precis vid dig! Precis när jag började dricka så ser jag honom på kameran. Så jävla bra position här. Fuck. Och så bara sa jag i början på honom, jag använder inte skölden tillräckligt mycket. De är inne redan också, café. De vill köra café. What? De är inne i café och gula trappan. Downar han i café. Är någon med? Är det mer i café? Nej. Ja, okay, kan jag bli revivad? Jag är safe. Akta garageporten bara. Men jag ligger safe. Och det är ju öppet för fan. Ja, jag vet. Ska du köpa hit? Ja, jo, kanske, men han kommer ju kunna se mig då, kanske. Eller nej, jag kliver inte, han borde inte kunna se mig. Ja, nej, han kan inte se mig, men de spottar mig nu. Ah, jag dog! De är inne. Jag håller café. Ja, han kommer vid café. Han går inte till café, han går vid blådörren. Det är det Edel. Oh fuck, han är skadad, yeah. För de har nerfat eldarstocken. Han är uppe i blå spiral. Ja, bra. Fuse är uppe i blå spiral. Jag sitter och man pushar också. Nej, han går upp. Fuse är uppe. Han kommer fusa. Om han inte har gjort det. En planta. Ja, han är ensam så du kan pusha. Ja, sitter han. Sista är om han får. Gå för defusen. Men akta ifall han fusar det. Håll nu då. Och jag håller gul trappan, han har inga fuses kvar tror jag. Ah, gruffel! Oh, oh. Kolla här. Kolla vad nära var. Nu börjar han flyga. Yeah. Oj, skuld. Men vad fan. Så kom den till också. Precis när jag skulle ha ihjäl skölden. Ja, men nej. Helvete. Ja, kommer för den till höger. A bomb has been located by Op4. Man kul. Han plantade. Right. Vad? Vad fan gjorde de? Gick han in i kapken så han dog också, eller? Alltså han blev ju skjuten, så han måste ju ha... Va? Han måste ha skjutit när han gick in genom kapkanen, och så dödade han. Vad i sen... Kom han med mig också. Den är utanför fönstren här. Nice. Inte längre. Sista med mig. Du flyger ner! Jag kommer. Nej, det ligger inte långt borta. Jag hade tänkt dem så jävlar vilket fall. Eller vänta, jag kan krypa in. Kom tillbaka. Eller nej, det finns ingen dörr där. Vart fan är dörren? Här shit, jag är körd. Oh shit, oh my god, det är du som är huvud. Åh, oh, vart fan ska vi nu? Vart kommer man in? Jag vet inte, vi går in här borta. 10 seconds to go. Jag är inne. 5 seconds remaining. Loading new mech. Alltså, jävlar vad jag flög. Alltså, fan. Jag hoppade ut och dödde i band, skoppade in genom fönstret, så jag flög ifrån fönstret. Jag väger ner. Ah, Jesus Christ.